Vad får oss att lita på källor? Och hur vet man om en källa är pålitlig? I dagens informationssamhälle är det superviktigt att vara källkritisk och kunna sålla bland all den information vi möts av dagligen. Men vi hinner inte alltid granska alla de påståenden och den information som dyker upp i våra flöden. Därför är det också viktigt att ha källor som vi känner att vi kan lita på. Vilka källor litar du på? Och varför? Det är väldigt svårt. Ja, det är svårt. Wikipedia. Jag skulle nog inte säga Wikipedia faktiskt. Det låter lite opålitligt. För där kan ju vem som helst gå in och ändra. Så... Det är sant. De skolorna rekommenderar antagligen. NE.se. Så man måste ju alltid kolla vem som har skrivit det. Normalt kan man söka upp vem de är och sen så vet man ju lite liksom om detta är en riktig läkare som faktiskt skriver om detta. Jag menar, man kan ju hitta vilket tramp som helst på internet. Man får ju vara väldigt källkritisk, även i tidningar. Wikipedia, för ett par år sedan, det var inte speciellt trovärdigt för folk kunde gå in och ändra hur som helst. Men det blev trovärdigare med tiden. Att de källhänvisar kanske till vart de har fått informationen från. Så att de inte bara säger jag tycker utan de har okej, så här är det och det är så här för att jag har artiklar och sånt. Ja, för de har ju också en källa. Ja, precis. Nej, men källorna har ju källor. Det är inte alltid lätt att veta om en källa är trovärdig eller inte och det är viktigt att alltid vara lite kritisk till sina källor. Men några saker som är bra att tänka på det är dels att en trovärdig källa den innehåller källhänvisningar och är tydlig med varifrån uppgifterna är hämtade. Till exempel om du läser en artikel där det står att forskning visar att vin är nyttigare än motion, då är det viktigt att det anges i den här texten varifrån de här uppgifterna är hämtade. En trovärdig källa är oberoende, så en källa är alltså mindre trovärdig om det finns olika intressekonflikter, till exempel om det finns ekonomiska intressen eller om det finns en politisk agenda. Extra trovärdigt blir det om den här källan redan har genomgått extern granskning, alltså om det är någon utomstående som redan har gått igenom den här informationen. Det är också viktigt att komma ihåg att experter inom ett område är mer trovärdiga än personer som inte har den här typen av utbildning eller fackkunskaper. Det är ju lätt att man känner att om det är någonting som delas av en anonym person i sociala medier och det finns grammatiska felaktigheter, då bedömer man ju ofta det här som kanske inte särskilt trovärdig information. Och det är säkert helt vettigt, men samtidigt så kan man bli invaggad i en sorts falsk trygghet om det ser väldigt proffsigt ut. Bara för att det ser snyggt och proffsigt ut, layouten är snygg och så vidare, så behöver inte det betyda att informationen är trovärdig. Det är också viktigt att komma ihåg att titta på informationen som helhet och att flera oberoende källor är mer trovärdiga än en enstaka källa. Så tänk på det, att försök hitta andra källor som bekräftar ett påstående som du läser någonstans. Ett skäl till att det är bra att tänka på källtillit och inte bara källkritik är att du kommer befinna dig i ett flöde där det går snabbt. Du kommer befinna dig i ett flöde där det dyker upp mycket olika människor som har mycket olika saker att säga. Och du kommer behöva ha någon sorts sorteringssystem för att ordna bland alla de där källorna. För att tänka vilken är det jag litar på och vilken är det jag inte gör det. Och då är förtroende ett väldigt bra ord. Vem har du förtroende för och varför? Har du förtroende för någon som bara dyker upp från ingenstans? Någon du aldrig har sett förut, någon du aldrig har hört talas om förut? Nej, varför skulle du ha det? Den har ju ingenting att förlora på att ljuga för dig. Har du förtroende för någon som har relevant utbildning, som faktiskt har till exempel tröskat igenom en, jag vet inte, geologutbildning i 5 år för att sen kunna säga ja, det här verkar vara tecknet på en jordbävning. Har du mer förtroende för den än någon som bara säger jag tyckte det skakade under mina fötter klockan 3 en lördag natt? Rimligen borde du ha det. Den där typen av förtroende är någonting värt att tänka på, och den handlar också om journalister och människor som jobbar med att försöka säga hur saker ligger till. För de lägger sin hela tid, hela sin vikt, hela sitt arbete på att faktiskt se till att det de säger är hyfsat rätt.
För om de har fel, då förlorar de hela anledningen att någon ska bry sig om vad de säger. Om de har fel för många gånger, då förlorar människor förtroendet för dem. Och förlorar man förtroendet för en journalist, då är en journalist inte längre värd att ha anställd. Så källtillit handlar om att veta vilka ska du lita på, varför? Varför är de värda ditt förtroende? Den frågan är alltid värd att ställa sig inför en källa. Vi hinner som sagt inte alltid lägga tid på att granska all den information som vi stöter på dagligen. Men fundera på vad som påverkar din tillit och försök hitta avsändare och källor som du litar på.